Meritokrati. Idén att kompetens ska avgöra har format våra samhällen lika mycket som de stora revolutionerna. Den ersatte nepotism och privilegier med något som i teorin ger alla en chans. Ändå är det för oss flesta ett okänt begrepp. I vår bokserie Sikt skriver nationalekonomen Johanna Möllerström om meritokrati. Och det här är Sikt-podd. Hej Johanna. Hej. Välkommen till Sikt-podd. Stort tack. Du är nationalekonom med beteendeekonomi som specialitet. Vad gör man då? Man blandar nationalekonomi och psykologi kan man säga. Nationalekonomin utgick länge ifrån att människor är snävt rationella. Framförallt att man bara bryr sig om pengar, man bryr sig om sina egna, det som kommer till en själv, man struntar i andra. Och delvis så stämmer det, men det stämmer inte, det är inte bara så, såklart. Hur som helst, nationalekonomiska modeller såg ut så, de byggde på snäv rationalitet. Och för kanske 30-40 år sedan så började man fundera på det där mer ordentligt. Och sen så kom det som vi nu kallar för beteendeekonomi, som är nationalekonomi men med inslag av det vi har lärt oss från psykologi, antropologi och så vidare om hur människor faktiskt beter sig när man inte är strikt rationell. Så då kan man säga något om, okej, när är vi rationella, när är vi inte rationella, och när vi inte är rationella, vad är vi så att säga istället? Superintressant. Det tycker jag också. Ja. I din text i texten Sikt så skriver du om begreppet meritokrati. Du säger att vi lever i ett meritokratiskt samhälle. Kan du berätta, vad är meritokrati för de som inte vet? Alltså, om man backar något steg, så jag är intresserad av det som vi i nationalekonomi kallar för sociala preferenser, och det handlar i princip om när vill man dela med sig, vem tycker man förtjänar vad i termer av resurser, hur mycket vill man omfördela resurser i samhället, den typen av frågor. Då pratar man om att människor har rättvisepreferenser, alltså att de har åsikter om vad som är en rättvis fördelning. Och de preferenserna ser olika ut hos olika människor. Och där kommer meritokrati och viljan att ha meritokratisk uppdelning in som en sån preferens. Men det finns de som vi kallar för egalitärer, som snarare tycker att man ska utjämna mer, det ska vara mer lika, det spelar ingen roll varifrån ojämlikheter kommer. Ser man ojämlikheter så vill man snarare göra någonting åt dem. Det finns de som vi kallar för libertarianer, som snarare låter saker vara i fred, de vill inte omfördela. Men sen så har vi den stora gruppen människor. De vill omfördela ibland. Så de ser en ojämlikhet i samhället, och ibland så säger man att men den där ojämlikheten tycker jag är helt fine. Och ibland så säger man att men den där känns inte alls bra, den vill jag inte ha. Och vad går man på då? Jo, och det är de som är meritokrater. Det är precis, det är de vi kommer till nu. De här meritokraterna, de vill omfördela ibland, och ibland vill de inte det. Och det de går på, det är enkelt uttryck. Man vill belöna ansträngning. Ansträngning ska löna sig. Ja. Har man bara ren tur så ska det inte löna sig. Alltså det är den grundläggande definitionen av en meritokrat. Man känner igen den beskrivningen så kan man så tillhör man den gruppen. Precis, och de allra flesta tillhör den gruppen i någon bemärkelse. Man tycker att ansträngning ska löna sig, och man tycker att om någon bara har tur och glider på en räkmacka genom hela livet så kanske man inte, det i sig kanske inte har gjort en förtjänt av jättemycket. Det handlar om merit, alltså det är därför det heter meritokrati. Precis. Det var ju supertydligt nu, för det står jag försökte lära mig det själv nämligen. Ja, man ska ha merit när man ska få utföra någonting. Man ska ha merit. Men sen så blir det den här grunddefinitionen, grundtanken, ansträngning ska löna sig och inte tur. Den är jätteenkel och väldigt intuitiv. Sen så blir det rätt
intrikat så fort man börjar gå in på definitionerna. För då kommer man till frågan, ja men vad är merit till exempel? Och om någon person har jobbat jättehårt och någon annan inte har gjort det, och de har valt det. En person har sagt att jag tycker inte om att jobba så jag struntar i det, och den andra säger jag jobbar stenhårt. Då är det ganska enkelt att säga att här är det en person som är mer meriterad än den andra. Men det kan ju ganska snabbt bli mer komplicerat än så. Till exempel vad det gäller en talang. Talanger är ju någonting som vi föds med i någon bemärkelse, men samtidigt någonting som vi investerar i och utvecklar. Så hur ser man då till exempel på talang? Hur meriterande är talang? Eller är det tur? Precis, och redan där så i den här väldigt stora gruppen med meritokrater så kan de här meritokraterna se på det på väldigt olika sätt. Och det är sånt som jag håller på med i forskningen, att förstå dels hur människor formulerar såna här sociala rättvisepreferenser, hur man beskriver för sig själv och andra att man skulle vilja att saker och ting fungerade. Men även hur det blir i praktiken. Hur implementerar man? Hur gör man i praktiken? Och det är då som, vi kommer säkert komma in på det är då jag gör såna här experiment för att testa hur människor beter sig. Vi ska ta några exempel på det sen. Det är en ganska ung tanke eller ett ungt system ändå, om man tittar tillbaka, meritokrati. Tittar man tillbaka i mänsklighetens historia så är låt oss göra det. Ja, så är den ganska ny. Och så här, det slog väl igenom ungefär tillsammans med industrialismen. Och det som hände då, det var att man började inse att det finns en massa människor med talang som råkar vara födda i fattiga familjer, de får inte gå i skolan. Det skulle vara himla bra för samhället, för den totala kakan så att säga, som vi kan bygga tillsammans, om vi kunde utnyttja de här människornas talanger. Och det skulle även vara positivt för dem. Så den tanken kom då. Det kallades inte för meritokrati. Nej. Det är ganska lustigt egentligen. Alltså, termen meritokrati, den lanserades av en brittisk socionom, och han var sarkastisk. Så han pratade om meritokrati som någonting. Han pratade om det som dels någonting ganska ouppnåeligt, men också som någonting som potentiellt skulle kunna vara farligt. Han skrev en essä om ett samhälle som bygger på meritokrati som inte fungerar så himla bra. Därför att i det samhället så blir det så att de som inte lyckas, dels så har de inte lyckats, och dels så vet de att de inte kan skylla det på någon annan än sig själva. Okay. Så det kan liksom vara meritokratins baksida. Ja, du skriver om det också. Du kan betraktas som en global religion. Vad menar man med det? Det finns en bok av en journalist och historiker som heter Adrian Woodridge. Han skrev en bok som heter The Aristocracy of Talent. Alltså aristokrati men talang då. Och om how meritocracy shaped the modern world. Om just den meritokratiska revolutionen och hur vi har blivit så mycket bättre och mer effektiva och mer produktiva genom att vi helt enkelt har tillåtit människor att utnyttja och använda sina talanger. Han beskriver meritokrati som det närmaste vi kommer en global religion just nu. Och det är hans känsla och hans intryck när han tittar på världen. Sen finns det faktiskt jättekul forskning som backar upp det här. Man kan göra såna här experiment och studier och mäta hur många människor som är egalitärer, libertarianer, meritokrater. Och det har bland annat ett norskt forskningsteam gjort. De har genomfört såna här studier i 60 länder med tiotusentals deltagare. Och då ser de att det är precis så. Det är globalt, så är det en majoritet av människor som vill att vi lever
att vi ska leva i en meritokrati. Det är det de vill ha. Sen finns det intressanta skillnader. Deras studier visar till exempel det här norska teamet som finns i Bergen på FAIR-centret. Det visar till exempel att det finns en himla massa libertarianer i Kina och att det finns en större andel egalitärer i afrikanska länder. Så det finns intressanta geografiska variationer. Men i alla de länder, och de undersöker 60 länder, i alla de 60 länderna så är en majoritet av befolkningen meritokrater. Jag tänkte jag skulle gå in på din forskning, men jag känner ju, och jag tror att man lyssnar på det här och känner på det, undrar vad jag tillhör för grupp. Egalitär eller meritokrat eller libertarian. Du är meritokrat, eller? Jag skulle säga att jag är det. Men det man kan göra är att man kan föreställa sig ett sånt här experiment då, som vi brukar göra. Och då tänk dig att du sitter och så deltar du i en studie. Den här studien tar kanske en kvart, inte så länge. Och det du får beskrivet för dig, det är att det är 2 personer de har fått någon form av inkomst från det här experimentet. En kanske har fått 100 kronor och den andra har fått 20 till exempel. Och så är det din uppgift i det här experimentet. Så innan alla går hem så ska du bestämma om den här, låt oss säga person A har 100 kronor, person B har 20 kronor. Och din uppgift, du är person C. Jag är person C. Du är person C. Jag tittar på dem. Du tittar på dem. Även om du förmodligen inte sitter och stirrar på dem. Nej, men du läser om dem. Jag ska bedöma dem. Du ska bedöma om ska de gå hem med 100 kronor respektive 20 kronor? Eller ska du dela det här på något annat sätt? Ska du omfördela? Och sen så får du reda då på saker som har hänt dem. Och då skulle det kunna vara så att du får reda på att det bestämdes vem som skulle få 100 och vem som skulle få 20. Det bestämdes genom att de singlade slant. Okej, slumpen. Tur då, precis. Och då skulle du förmodligen, om du är som människor i genomsnitt, så skulle du förmodligen omfördela en del. Då skulle du ta en del av de här 100 som den ena personen har fått och ge till den andra som har fått 20. Det gör en meritokrat. En meritokrat skulle förmodligen göra det. En libertarian gör inte det, för en libertarian säger jag blandar mig inte i. De är här och de spelar det här spelet och det är okej att det blir. Det är okej. En egalitär skulle också säga nej men vi gör det här jämnare. Men sen så kan du tänka dig en annan variant när det istället är så att de här 2 personerna de har gjort någon uppgift. Och i ett sånt här experiment så är det antagligen säg att de har gjort en ganska enkel matteuppgift och så har de gjort den i 3 minuter och så har de fått instruktion att de ska göra så många tal de kan eller något sånt där. Och sen så är det istället så att den ena har fått 100 kronor för att hen gjorde lite fler och den andra har fått 20 kronor för att hen gjorde lite färre. Och då är frågan, vill du omfördela nu? Och då är det mycket färre som omfördelar och de som omfördelar mindre. Och det här är ett typiskt meritokratiskt beteende. För då bedömer meritokraten att här var ändå någon som gjorde någonting mer och då ska den ha mer av kakan. Ja. Precis. Så att man kan tänka sig in i den situationen och fundera på hur skulle jag bete mig i den situationen. Ja. Och är man en sån som jag gör ingenting, jag låter saker vara, jag ingriper inte så att säga. Då är man kanske åt det libertarianska hållet. Om man säger att jag delar lika oavsett om det är arbete eller tur som ligger bakom det. Jag delar lika ändå, för jag tycker att det är så det ska vara. Då är man mer åt det egalitära hållet. Men om man är som människor är mest, för den här meritokratgruppen är störst, så tänker man förmodligen att man omfördelar mer, man utjämnar mer när det är tur som ligger i bakgrunden än när det handlar om arbete och insats. Prestation och insats. Och det vet man baserat på att det är så många, till exempel de här jättestudierna från det norska institutet som visar just att de flesta tillhör den gruppen
som räknas som meritokrater. Det här kan man mäta på lite olika sätt. Alltså dels kan man göra den här typen av experiment. Och jag gör sådana studier och då har jag tusentals deltagare som sitter och gör fattar den här typen av beslut. Och då kan man se hur de faktiskt beter sig. Det låter som väldigt enkla experiment, men de ger ju som tydligt. Det är så tydligt resultat. Ja, och det kan man prata om i sig. Alltså en del inom nationalekonomin skulle säga att det finns fortfarande de som är kritiska mot den här typen av experiment och säger att det är för enkelt, det har för lite med verkligheten att göra och sådär. Vi som använder experimenten säger att men fördelen är ju att vi får en extrem kontroll över situationen. Vi spelar precis det här spelet. Vi vet exakt vad det är som händer. Och sen så kan man ju också följa upp med deltagarna efteråt. Man har oftast någon ruta på slutet där man ber dem, okej, men hur tänkte du? Och så kan människor förklara och på det sättet så kan man få plats för egna kommentarer. Ja, det kan man få. Men man kan få väldiga insikter om hur människor funkar från väldigt, väldigt enkla spel och experiment. Vad gör du av de här resultaten då? Man skriver ihop dem till uppsatser och sen så publicerar man dem i akademiska tidskrifter och ibland så skriver man om det i sikt. Vad lär vi oss av dem då? Vad ska vi lära oss? Vad ska samhället lära sig av den resultaten av den experiment? Ja, så det jag beskrev nu var ju så att säga bara en inledning. Av det kan man ju lära sig att människor vill vara meritokrater. Man vill leva i ett samhälle som är meritokratiskt. Och det i sig är ju en viktig insikt, för det handlar om att om man går efter människans grundläggande psykologi, som den funkar just nu i alla fall, så är det förmodligen inte någon bra idé att försöka införa någon jättekommunism. Liksom. För människor vill inte dela upp allting precis lika. Kommunism är lika med egalitär. Om man hårdrar... vi förenklar ungefär som experimenten så förenklar vi det här. Om man hårdrar det. Alltså man ska som politiker så ska man inte tro att människor vill utjämna allting hela tiden. Man ska heller inte tro att människor aldrig vill utjämna. Utan man ska notera att okej, folk ligger någonstans mitt emellan. Låt oss nu klura ut ett sätt att organisera samhället så att vi omfördelar lagom. Och vi gör det på ett sätt som går i linje med de preferenser som människor har. Så att det känns som ett schysst och bra samhälle. Vad är det för utmaningar som finns när det gäller just meritokratisk lösning eller ett system där prestation, merit gör att man får ta del av någonting större? Det största problemet är väl att det inte går att göra perfekt. Och det är där som det blir en likhet mellan demokrati och meritokrati. Man säger ju ibland att demokrati är inte perfekt, men det är det minst dåliga. Det är liksom det bästa vi kan göra. Och i någon bemärkelse, i någon bemärkelse så kan man säga, tycker jag att man kan säga samma sak om meritokrati. Meritokrati, det sätt som vi kan implementera det på, genomföra det i samhället, är inte alls perfekt. Men jag tycker att man kan argumentera för att det är det bästa vi kan göra. Att försöka så gott vi kan att ha en meritokrati, tror jag, är det bästa vi kan göra. Men vi kommer aldrig kunna lyckas helt. För om man tänker på, vi kan ju ta de extrema exemplen, människor föds i olika delar av världen med extremt olika förutsättningar. Ja. Det i sig är fundamentalt orättvist. Det finns väldigt liten chans att en som föds under fattiga förhållanden i ett fattigt land kommer komma i närheten av att få samma möjligheter som en som föds i medelklassen i ett rikt land. Ja. Och så redan där så har vi ju så att säga förlorat meritokratin i någon bemärkelse. Så att vi måste... Du räknar i snävare grupper då? Precis, det kan man ju till exempel göra. Man kan säga men nu lever vi i en värld där det finns länder, så vi får ta
ett land i taget till exempel. Men även såklart inom ett land så finns det stora skillnader. Vem är dina föräldrar? Vilka resurser har du? Hur mycket hjälp får du med skolarbetet? Går du i en skola som är välfinansierad eller inte? Så det är svårt att tänka sig ett samhälle som blir fullständigt meritokratiskt. Det är också så att skulle man verkligen tänka sig ett samhälle som blir 100% meritokratiskt, då blir det förmodligen inte heller särskilt bra. Nej. Det finns en författare som heter Kurt Vonnegut som skrev Slakthus 5. Han har skrivit en del noveller. Han är en samhällsbetraktare av rang. Han skrev en novell som handlar om ett samhälle där man försöker implementera en absurd meritokrati. Till exempel genom att människor som är viga, de behöver gå omkring med konstiga vikter på kroppen för att inte kunna röra sig. Så att alla ska ner på samma låga nivå. Okay. Om man är jättesmart så ska man gå omkring med störande brus i öronen. För att man inte ska kunna... Man ska snarare dämpa dem som har eftersom i det samhället så har man... speciellt fina egenskaper eller kvaliteter. I det samhället som han beskriver så har man liksom kommit på att vi kommer inte kunna lyfta alla till samma nivå. Utan det vi kan göra är att vi kan dra ner alla till samma låga nivå. Och då blir det en rättvis meritokrati. Ja. Men det blir såklart helt absurt. För att då det är hans budskap också. Såklart. Det är en beskrivning av hur absurt det blir när man drar saker för långt. Kul idé det här med vikterna, men det kommer inte funka. Nej, men precis, det kommer inte funka. Men det, så skulle man ju kunna tänka sig att det skulle kunna se ut om man skulle dra den här tanken att okej, det är bara det som det är bara det som inte har någonting med tur att göra som ska spela roll. Och då försvinner våra personligheter. Men ett annat perspektiv. Jag talade med några innan vi skulle prata och folk har åsikter om det här och gillar det här. Det är en ung person nära mig som är högpresterare. Men som också sa att det får inte bli som i Kina. Det får inte bara bli att vad man kan leverera, vad man kan räkna på. Nej. Hur skulle det se ut i vården? Hur skulle det se ut i omsorgen? Hur skulle det vara det interaktiva mellan oss människor? För då talar vi inte om att dämpa någons egenskaper och förmågor utan att bara prisa dem som kan leverera. Till exempel till ett system. Den tanken ligger närmare den här sarkastiska essän som först beskrev meritokrati. Att just, hur kommer vi förhålla oss till varandra? Och det som beskrivs där är ju just, de som inte lyckas, det är bara deras eget fel. Och de som har lyckats vet att det är bara deras egen förtjänst. Det kommer inte leda till superhärlig attityd människor emellan. Utan det behövs annat också. Det behövs utrymme för tur och slump och att allt inte går. Allt går inte att kontrollera, allt går inte att planera. Ja, ju mer jag läste på om det här och försökt förbereda mig för vårt samtal så kom jag på hur mycket tur jag har haft. Mina föräldrar kom från ingenting, skapade massor för mig och mina systrar. Ja, jag har presterat i jobbet, ingen som har hjälpt mig med det, men jag har ju haft sån tur på vägen. Ska vi tänka mer på det, tycker du? Det ska vi nog. Och det ska vi göra kanske inte bara för att vi ska bli bättre på att implementera en meritokrati, utan för att det är väldigt nyttigt för oss. Det finns en massa annan forskning som handlar om hur otroligt bra det är att vara tacksam och att tänka på det man faktiskt har att vara tacksam för. Det finns en professor på Cornell som heter Robert Frank. Han skrev en hel bok om det. Just om att man ska fatta hur mycket tur man har haft. Och det är hans budskap till USA och till USAs befolkning. Att vi har haft, det finns de som lyckas, visst de har jobbat hårt, men de har också haft extremt mycket tur och det är lätt att glömma bort. Någonting som han nämner som jag tycker är jättespännande och som kanske kan lägga ytterligare en dimension på det du tänker på. När du tänker på tur som du har haft, och tur som jag har haft också, det är att ansträngning är oftast väldigt
väldigt uppenbart och påtagligt. Alltså man kan komma ihåg att så här, och hjälp vad jag pluggade, och hjälp vad jag ansträngde mig, och hjälp vad jag gjorde det och det och det. Det är lätt att komma ihåg, och det ligger lätt gripbart i hjärnan. Absolut. Det man inte tänker alls lika mycket på, det är all den tur man har haft i den bemärkelsen att saker inte har hänt. Alltså man har inte blivit sjuk. Man har inte haft föräldrar som kanske har gått bort tidigt. Alltså alla sådana saker som inte har hänt. För de tänker man ju inte så mycket på. Nej. Man kan ju tänka på explicit tur man har haft. Och hjälp vilken tur det var att jag träffade den personen just då som kunde förmedla den kontakten, och det ledde till att jag fick det där jobbet. Ja, det kan vara nyttigt bara i sig. Det är nyttigt i sig. Men sen så på det så finns ytterligare en dimension av tur som handlar om allt det här dåligt som en del råkar ut för, men som då inte har hänt. Ja, jättebra. Tusen tack för det här trevliga samtalet. Tack så mycket. Tack ni som har lyssnat också. Följ oss gärna och like oss om ni gillar detta. Vi hörs nästa gång. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.